Hej på er igen, Tips TV Bergsåker hälsar välkommen till ytterligare en högklassig tävlingskväll, V86 på onsdag tillsammans med Solvalla. Vi laddar som vanligt upp med en V5 och sen så pratar vi lite grann om några Fidusar som vi har på kupongen i de lopp som går på Bergsåker på V86. Vilken härlig eftermiddag det blev i första maj-travet som hade, V75. Global USA, Daniel Weijersens nya stjärna får man väl kalla henne. Och kanske Bergsåkers, en av de bästa hästarna vi har för dagen. Mycket imponerande hon vann V75 och stor glädje tror jag också det var bland publiken som fick in kanske sin spik och sen så ramlar man ju undan lite grann som man själv hade idéer så blev det lite fel, i alla fall brände ju Jorma Konto med sina megafavoriter, men så kan det vara. Vi är i alla fall inne på att ladda om och vi börjar i första avdelningen ett eh, lopp som körs av Bergsåkers Beterna-serie som har ju då naturligtvis samtliga förkörare, köra, det flera gäster som kommer med bra hästar. Vi börjar med nummer två, speedy cash på kabongen. Satt invändigt i ett lopp som man inte fick någon lucka sedan, så det är inte så mycket att visa. Visar i alla fall hygglig form gången före. Sen har vi vissa bilder istället och på t Walls Inferno. Lars Nylander kör och har haft hästen några månader tillsammans med sin pappa Evert och familjen och på han sitter tre och på sista långsidan så hände en incident någonstans där vid 500 meters polen. och det kändes ju som att Walls Inferno hade helt koll på läget där men det kan ju vara så att han inte kunde, ja, kanske kunde varit lite längre emellan men det blev ingen som blev fälld heller vad jag kunde se. Men sparade krafter hade den definitivt. Ta också nummer, nummer fem Bonjour Lascaux, som Ulf som vann med senast i, på Gävle och dessförinnan så vann också kusken och tränaren då Per-Anders Bodén på, på ett bra sätt. Så det är häst i form och där får man väl hoppas verkligen att han i det här läget kommer ner någonstans, då tror jag att han kan visa sig vara bra. Det är en distans som passar bra 2-1 också, det gick riktigt fort sista eh, eh, 1500 nu, 15-2. Så att eh, den är definitivt med på bongen och hittar hittar formen, det har ju varit lite anonym tycker jag före det. Ta med nummer 6, Kind de monsters som vann på ett bra sätt på Dannero i lördags segas i kapp avgjordes strax före morgon och stort stort grattis säger vi till Sofia Frilén som tog en dubbel. Inte bara med tanke på att hon tog en dubbel, det har hon gjort tidigare, men hon har ju haft problem med ett par benbrott bara på något halvår, år och ja, det är starkt gjort att komma tillbaka och våga köra igen. Men olyckorna har ju hänt i samband med hästutsläpp och några andra grejer så det var kul att höra och se henne på år. Tar med nummer 7, Sorten, som eh, i alla fall har kapacitet. Det var väl lite anonym i ett lopp på bollen som Jaguar Dream vann i en snabb avslut, men höll farten i alla fall. Och det är ju en mycket kapabel häst. Sen tar vi med nummer 13, Viktor Barsk, som imponerade senast. Vi har lite bilder på den. Det går ju riktigt, riktigt fort. Det är Mats Ljuse som sitter i tredje, fjärde par ytter, följer med rygg in på upplopp och ja, när man trodde att de här meriterade skulle hålla undan, då blåste han bara till. Och Viktor Barsk, Lars-Åke Nordlander, var ju en gång för tio år sedan med på Hot Tub. En och här har han i alla fall satt Viktor Karsk i riktigt bra författning. Vi vänder blad till V52 och vi målar på med penseln ytterligare ordentligt. Vi tar med ett Olle Meda som gjorde ett bra lopp på Bergsåker i debuten. Sen var den på Solvalla senast och galopperade bort sig. Nej, på Bergsåker var han körde, Erik Adison. Ta med två Klara Sonett som kommer upp från Solvalla. Gjorde ett bra lopp när jag såg henne live på, på Romme var det en fredagkväll. Då gick hon riktigt, riktigt bra upploppen ner trots att hon hade fått gått utvändigt redan och höll grejerna bra. Ta med mig nummer 3, Heavenly eh, May, som eh, Daniel Wejersten eh... Det är det, Thomas Pettersson körde i senaste starten, som svamlade till Men det var... Ett, även mig och sen var det Divina som var i samma lopp. Lasse som häst galopperade. Även Lemej, lika likaså. De sitter i andra, tredje par, in i sista kurvan och ut ur den. Så attackerar de. gick fort till slut här också, 12 fart sista 500. Och jag ser nog som att de är tidigare i loppet. Sorin som vann det loppet, hon fick ju bestämma i ledningen och han körde undan på bra sätt. Men känns väl också som de här två gynnar av ett litet fält. Sen tar vi med också nummer 6, Janni, som, äh, Divina, som jag berättade om. Den är man mycket nöjd med i stall Wikström. 1, 2, 3, 4, 6 har vi tagit med i det loppet. Vi går till nästa avdelning och hittar på ett äh, singelstreck för de flesta. Det är nummer 2, Lomestorm. Vi har bilderna från Dannero han lunkar undan på bra sätt i rygg. Där smyger fyra Slottselden med, men var ju totalt chanslös att utmana om seger. Däremot hade den inte startat på ett tag, så Slottselden kan ju säkert vara 20 meter bättre den här gången. Men Lomestorm, jag pratade med Jimmy i lördags. Han sa att han trodde att han skulle kunna köra en 28-tid och på ordentligt sista varvet om man fick bestämma lite. Men det var ju en del hästar som kan vara liksom, lite sugen att testa. så att Han vill nog säkert köra ganska snällt. Men vi tog med också nummer 9, BV Rune. Vi har bilderna från Umeå i ett fyraåringslopp eh, där som han gick ett fantastiskt lopp. Det var ju bara en helt eh, dundergalopp från start som har gjort att han har vunnit det loppet. Gottlier var med i samma lopp och en längd efter ledande häst ut på sista långsidan. Och man ser ju då att Gottlier har lite grann bra chans att vinna det här loppet. Men då kommer bland annat tillbaka Rune och de gör ju ett riktigt, riktigt bra... Den blir äldrast på Folsson som avgör i andra spår. Men vilket upplopp han gör, Bever Han gick nog säkert 23-24 i någon 600-700 meter vissa bitar av loppet. Jan-Olov mycket nöjd med honom. Nu är han knepig men nog tror jag att om de får ta i Lomestorm in på upploppet så tror jag både Veveruna eh, och Gottlier är intressanta. Gottlier framförallt på sin travsäkerhet och startsnabbhet. Han var ju tidigt framme där uppe i Umeå men vi går på 2 och 9. 6 x 5 x 2, vi har gjort om en hel del rader och framme i 60 rader när vi kommer till den fjärde avdelningen för spiken. Den har vi inom vi 5 som sista lopp och V86 första lopp. Men vi pratar om det här nu då, ett Audion Juno you know, som jag tycker gjorde ett kanonlopp i senaste starten, det var ju även det, V75-dagen på V4. Fick ett tufft lopp utvändigt av Donald Berglund, pressade på och körde. De var säkert 15-20 meter före tredje häst, men riktigt, hela vägen höll det inte. Men Adrian Juno visade absolut knallform. Och får en lite lugnare lopp nu och ett lopp i kroppen till så man har fått stärkt sin styrka så tycker jag definitivt att han ska vara med i segerstriden. Han fick ju stryk av en smygkörd senast, bland annat då. Två har form, tre Katedralzon, ja, den var också bra senast. En fyraåring som, som var ute på 2.6 och fick med sig en i sliftande rygg, Close. Och in på upploppet så ser det ut som att eh, Daniel den försöker rycka undan, men Close får ju luckan och den vann ju senast också på ett väldigt bra sätt. Så det är en riktigt, riktigt bra häst som man har fått fram, eh, familjen Sellén, uppe i eh, Kåvland. Och det är inte mycket att göra åt det där, men han gick 12,5 sista 400 på bra sätt. Ta med också nummer 4, Foppa Sisu. Gör comeback efter en tävlingsuppehåll och vinterträning. Plocka med också nummer 5, Time to Be Cool och 7, Suv Som förmodligen blir stor favorit i det här loppet. Och jag Har haft en liten tävlingspaus även den. Så att, Det är väl därför man kan gardera med både Adrian och Kätterdal-Zone och Time to Be Cool då, som har varit igång och startat på ganska ordentligt. Vi går till sista avdelningen, det första på V86 och vilket lopp det blev. Bra läge fick den som är delägare Smets på faxen, men jag tror inte han rå på de här. Definitivt inte nummer nio, Månprinsen AM. Vi, vi tittar på loppet från rommen där Ruskan leder och tittar längre bak i fältet där vi har också nummer sju, Pydin. Och den gick 20 och en halv sista 800 och slags under 19-400 meter. Runt 19-400 meter i tredje fjärde spår om man räknar det. Månprinsen avgör ju ganska säkert och lätt. Det var väl säkert inte pressat med minsta. Men det blir lite spännande om Pydding skulle komma till. För vad han gick för Jorma Kontio där. Med lopp i kroppen nu ett par stycken. Så jag att han kan bli riktigt, riktigt intressant. Får vi höra med eh, Niklas Torströmer som jag sökte på måndag förmiddag innan vi spelade in det här. Ja, underbart att se dem här och det här är det lopp som kommer på Solvallas Elitloppssöndag som är mycket spekulativt och kul att se. Jag såg Polara vann också i Finland bara för någon dag sedan. Det är deras storloppstad. Så vänder vi blad och kommer till den tredje avdelningen som är Bergsåkers då och här tycker jag top -notch list nummer nio är intressant. Jag kan ju nämna Crazy First Live som är Sönsvalls uppfödd av Christer Molin och Hans Wandén, bland annat, familjerna så tycker jag den gjorde ett kanonlopp uppe i Umeå inom V75. 145 här 2500 meter i travfaktan, hade man noterat. Kan nog vara mycket svårslagen om den sköter sig, men vi tyckte att Top om ni ser, den tävlar i den gula dressen, ungefär som Gocciadoros dress. Och här sitter ju då Linnea Björk som körde i tredje, fjärde spåret, så blir ni en incident i, ur sista kurvan. Och, ja, den går ju, håller farten riktigt, riktigt bra. Det är klart det var aldrig med någon vinstchans, men de var ändå ute i tredje, fjärde spåret sista sex söndra från ett svårt läge. Kanonläge nu för Per Linderoth att följa med och sitta och smyga och kanske ett upplopp där han får bruka all speed då. Ja, då tror jag att det är väl värt att plocka med den i ett ganska öppet lopp i alla fall. Vi går till V865, ett lopp som det är också intressant att visa lite bilder från. Vi kommer nog förmodligen att se flera hästar som blir jämnspelade här. Backegubben fantastiskt bra i senaste starten och säkert ladda batterierna för det här. Och jag tror att han kanske var en bra vinnare, men jag tyckte att det fanns ett par hästar att nämna. Nummer 12 var UR ju UR-Faxe och 15 julklipp var med på andra i senaste starten. De kom båda två in i fält i andra spår, UR-Faxe. Som ni ser, det är Jimmy Jonsson som kör. Det är ju den här hästen som är ganska lätt att skilja på dem från de övriga. Han är ljus och ni ser att han sitter med precis allting kvar, Jimmy Jonsson i mål. Och eh, även eh, Joel Klipp har lite sparat och han kör rakt fram och blir väl tvåa på ett bra sätt. Och det känns väl som att eh, UR-Faxe skulle kunna vara mogen egen mogen, Men eh, Jimmy Jonsson var lite inne på att köra han lugnt igen. Han har ju ett springspår där bak och kan ju garantera att vara kapp i alla fall starthästarna och ha rygg på dem ut ur första kurvan. Det är min känsla i alla fall. Så kan han fyra back i gubben absolut med 12 UR-Faxe. Så vi framme vid den sista avdelningen och här kan man ju tycka att Global Well Off hade otur senaste starten upp i Umeå. Ja, Ulf Olsson hamnar i tredje spår med en gäststyrning ner från Dalarna. Bomba på och kom om man vill naturligtvis antingen krypa ner eller får rygglopp, men han fick köra ordentligt utvändigt och Global Well Off svarade i Daniel Veje, och det var väl inget fel i det. Men det blev lite mjölksyra för Ulf som häst. Och när vi kom in 400 meter kvar, ja då åker han ju baklänges Global Well Off, men mitt på upploppet någonstans så kommer han att få en liten, liten glögg att köra. Jag får ju pengar och gör ett helt fenomenalt lopp som jag ser det, i alla fall efter den körningen på första långsidan. Där det gick faktiskt under 10 400 meter. Global Wellop gick barfota runt om då och ska tävla med barfota fram bara nu. Och dessutom urryckare, berättade Daniel Wäjersten. För mig och hästen kändes smällfin i jobben efter det. Ja, det var vad vi hade att bjuda på från nutid. Nu ska vi blicka tillbaka i arkivet och vi ett besök nere i Koppom i samarbete med Jan-Olov Persson var jag på en bygdegård och träffade mycket trevliga människor, hästfolk. Och det var någon, säkert en 60-70 som lyssnade på Jan-Olov Perssons idéer hur man tränar häst och de är väl ganska fantastiska. Jag ville skicka en passning när jag var i Värmland. Jag tror nästan att jag skulle vilja förespråka Jan-Olov Persson att få bli med i Hall of Fame. Det här året när han fyller 60 år, han har vunnit över 2000 tränarsegrar och Järvsöfaks och alla hans söner. Ja, det är en helt fantastiskt kille och mycket uppskattat var det. Och jag hade mycket roligt jag också träffade en härlig värmlänning som vi bodde hos som heter Stefan. ut honom på natten istället för att gå och lägga när vi kom dit vid ett-tiden så blev vi uppe till 3-4 naturligtvis och tittade på några gamla filmer. Och då hade han ganska nära kontakt med Arve Gudbrand Blihovde som hade atomvinter. Och det var ett upp som jag fastnade för utav dem som han, alla som han visade upp då, i, mitt i natten. Men eh, det här loppet, det var så att det gick på bjärke och det var en sprinterlopp och det var körning eh, alltså för att ta sig till Solvalla och han har ju vunnit på Solvalla. vinter gjorde 290 starter. Han, tjänade, han vann 131 segrar. Han var tvåa gång, 50 gånger och han var 326 26 gånger. 207 bland de tre på de där 290. en gick han och tjänade 7,9 miljoner dåtida pengar. Då förstår ni hur bra häst det var. Och det var en härlig kille och ni ska få se det här inslaget då han kommer från ovan ner på åkandes i löften och så ungefär 3-4 minuter före defileringen till loppet. Och sen segergesten som han gör mot publiken innan han eh, ens har kopplat grepp på invändiga hästen som eh, höll på att vinna och skära loppet. Ah, helt fantastiskt. Så var han till Bergsåker för en månad sedan och gick jag och med honom och pratade om det här. Och då, fick jag fick visa det, ja, och tacka för det tyckte han. Och då berättade han det, att han har ju en sån här hytter på ett ställe i Norge någonstans mellan Biri och upp mot Rör, och så jag vet inte, det kan inte norska geografin, men i alla fall så frågade han om jag skulle gå om jag visste av några bra bäverställe här. Han var eventuellt benägen att komma över och jaga bäver. Jag har sett några i Selångerån här i samband med Järnvägsbygga, har väl de flytt till andra jaktmarker. Så de kan han inte komma åt. Sen vet man väl inte hur reglerna är för att skjuta in i centrum av en stad. Men en härlig människa här får ni se det i inslaget. Ha det så bra och så hörs vi om någon vecka igen. Men du har gjort mycket i Det, det, det enda du inte har gjort det är att skicka ut atombilar i Falsterhamn. Jag tycker inte det, nej. Hur är det? Är du rädd? Nej, jag är inte så rädd nu. Jag har väl varit rädd. <laughs> kan du köra så vi kastar oss och dra in nu? Ja. Men du var ganska rädd när du hoppade, ut, känner du? Ja, ja, det har gått bra. Nu är ganska rolig, han som är med. Så du är i stånd att köra häst till detta här? Ja, de kommer alltså här och ska inte <laughs> länge till det femte b 6 löpet ska gå. Och han kastar ut tröjor till publikum så vitt jag kan förstå. Han är ju en äh, liten termann, Den äh, blir honom som får väldigt applåder och landar mitt i upploppet. Där han hoppar hoppas vara först om inte så väldigt länge. Stående? Det är megat bra. Och jag sitter här samma dag med Fruddi Pyvag som är känd från handball som handballkommentator i fjärrsyn och från Norway Cup. han känt som allt. Har... Ja, nu är det tre minuter, tre minuter till deflering. Halvlandets guldsprint. Och runt och hästekaren Arve Gudbrand blir av det med storfavoriten och den största favoriten i veckans v 6 vedemål nämligen Atom Vinter. Nummer 11, Atom Vinter, är favorit i denna guldsprinten följt av 4, 7, 6, 12 och nummer 1. Och det ligger ju i korthet att det blir väl en rolig start för nummer 11, Tom Vinter, i det han har dragit det vanskliga lfd Det blir galopp från start för nummer 1, Elding, före bilen till lippe faktiskt. Och startchappen nummer 2, Almkvick, är gott med från start. Detsamma är nummer 3, Möjson, som pressar hårt på in mot första sving, där det blir galopp för nummer 2, Almkvick. Nummer 2, Almqvist, kom emellertid ner i efter sin galopp och det blir galopp för nummer 3, Möjson och då kommer Kato Antonsen, Fykene, med nummer 4, Ilmin, Ilmin, som har vunnit detta lopp de två sista åren. Gott med också nummer 7, Almelin, och Frode Fladen befinner sig på tredje plats nu i det nummer 4, Ilmin, har övertagit kommandon. Fyra Ilmin följt av två Almqvick och sju Almelin. På väg fram vid anspråk, fem Steinsvadienta och så sitter det av det Liksom där han ska vara i en par utvändigt med 11 vinter och så angriper han nu en runda framåt. Ja, 1.21, syns jag banespikaren sa, på första 500 meter. Det är i alla fall väldigt fort. Fyra ilmin fortsatta på kommandoplatsen med följd av 2 Almquick och 7 Almelin. Där finner vi i fjärde par invändigt, 10 Trons Trollmind, som utvändigt har 11 tonminter. Nummer fem, Steins Vadienta och 9 Löfbergs Troll följer som de nästa, och så är det tredje par på nummer 12 Goland. Men här har Kato Antonsen bestämt sig, här ska det köras helt till mål med nummer fyra ilmin som drar undan i ett knallart tempo som inte ligger för. Det blir långt bak för att bli av det. 1.22, syns jag, han, löpsleder Om det ska vara riktigt, det ska jag inte ha sagt. Men in mot sista svingen, det går i alla fall otroligt fort. Nummer 4, Ilmin, näst i v 6 fenomenala har en, flera längder tillbaka till 2. är det en liten lucka ner till nummer 7, Almelin, som ser ut till att debutera med glans här. Och så kommer det 11, Tom Winter, bakifrån. Men har du för långt fram, Arvegud, brann bli av det. Det är då frågan, nu vet vi att Tom Winter har fantastiska upplöp att by på. Men Fyra i har fått ett våldsamt övertag, men så måste Kato Antonsen börja jobba. Och elva Tom Inter kommer med sin raketspurt. Se på nummer elva Tominter, Inter, han närmar sig nummer 4 i bara mer och mer. Bli av det sitter helt roligt. Jag tror du har det under kontroll, Bli av det. då, ja, Nummer elva Tom Inter, han klarar det på och Se vad bra blir av det är. Och Vilket upplopp detta var. Och tack ska du ha, Kato Antonsen, för att du laget fart för oss. Ja, inte kunde jag helt säkert se om Elvorn var först, men det är så visst, Ave Gudbrand blir för du verden. Det var det mest imponerande. För det första var det en fantastisk finish och för det andra så vinkade han väl före, nästan han var föran. Men vi får då se denna bildet ganska tydligt, skulle vi tro. Nummer 4, Ilmin och Cato Antonsen alltså, heroiskiteten. Men så kommer swingball-expressen med fallskärmshoppare, av Gudbrand blir Och se här, jodå, jodå, han är föran. Men det var en bristig manöver den där seiers nästan för han var föran Ilmin. Men det höll fint och han har blivit verkligen rutinerat ringrev i Sulkin av Gudbrand Liehovde. Och därmed infriade dagens allra största v 6 favorit nummer 11, Atom Vinter. Ja, inne på ceremoniplatsen, en rejäl showman, en showman av de skälta, Arve Gudbrand blir hovde och Atom inte Allra först, gratulerar med serien i Dagblads guldsprint. Tusen tack! Du, uh, dette, vi har haft många flotte lopp tidigare idag, men det absolut mest spännande och uh, det som jag vet varmer, det är Absolut mest när vi får slik show, när vi får spänning och upplöpskamper och det söker du för igen. Ja, det har varit hårt uh, att ta in på något särskilt, de körde för fort i front och då den är inte riktigt så intresserad, och så tar han till hela vägen, så jag gick det lite för smått medan det var sista långsidan. På upploppet, den sköna var sista, så som mannen gav honom allt, och då var det svint rakt. Ja, du får mittlös i sista svingen. Då såg det ut som du hade tappat loppet, men det han känner det själv, alltså, när upploppet tar till syne, då är det full fart. Ja, då är full fart, vi så och vi såg att du gjorde affären om svingen, så jag att han till att stoppa lite med sista metern. så vi ordnar en liten chans. Vi har tagit frivilligt två gånger tidigare, guldspurten, och det var nog nära på i dag. Men nog en gång, alltså, säger vi till att hon vinter har byggt ut Brand Du, snart så står Solvalla för tur, är det med mil du ska nedöver? Ja visst, vi blir för i god nog, så det säger vi, vi. Du har det kul där nere för, du? Ja, just. Det är skicklig stämning, mycket norrmän, men det är det djävulskaste, är nästan. Och vad ska vi få se nu i rs Här Ska det bli en Blihovde special med att sitta på ryggen av vintern? Ja, visst. någon vill se mig på det här, så vill jag det. ska vi göra problem. Ska han sitta på ryggen och rea runt på? Ja, det är ingen tvivel. Det är ingen tvivel. vi bara säger gratulerar. Tusen tack. Hallå, ja, det var publikum publiken var klar över, och som vi inte var klara över här nere heller. Orsaken till att Arne Gunbrand svävade så länge upp i luften, det var att han hade en intervju direkt på norsk TV. Och det är fenomenalt, för vi är nybörjare det också. Alltså. Han ska dit nu upp och... Frihold äh, är lite grann till publiken först. en Men han äh, kommer upp. Äh, Frihold har en special på ryggen. av har Vinter Och där är han uppe.